Ja, god morgon. God morgon. God morgon från en sjuk tid i morgon på, idag är vi på Österåker. Österbergsten som ska vi spela. Svinrolig bana och det är tidigt så inne i bomben. Och idag ska vi spela, Filip där håller på att rigga upp kameran. Ja. Nej, men vi är dagpatrull kan man ju säga. Ja, det är tidigt. Vi är första boll. Eller innan första boll. Exakt. Så att idag ska vi spela tremannas scramble. Ska vi göra. För vi har fått lite förfrågningar om hur lågt vi kan skjuta in tremannas scramble. Och vi tänker att... Ja, vi fick ju en sån kommentar från någon. Exakt. Och vi tyckte det lät ändå ganska kul. Ja. Se om man kan bara bomba sönder den. Exakt. Vi kommer spela första nio. Och jag får ursäkta min röst lite, den är lite hes. Ja, du har varit lite sjuk. Ja, exakt. Så att hoppas ni har förståelse för det. Men vi drar igång och första hålet är en par 4. 3,75. Lite bunkrar på höger sida. Vi har en fairway som slingrar sig lite som en orm. Och sen så kommer vi in till en hyfsat snäll green. Så att öppningshålet är ändå schysst liksom. Ja. Men vi kör igång för att vi måste slå ut. Ja, då drar vi igång. Nu kommer solen också. Kör vi! Tjena! Vi spelar ju back tee i vanlig ordning. Så att det är ingen chip på puttbana direkt. Och hyfsat krispig morgon är det. Så att, och det kommer vinden rakt in i ansiktet. Lite snett från vänster så att jag tar tillbaka att det var så lätt hål. Ja, men det är tremannas scramble som exakt. Är ändå snett. Så att det här ska vi nog kunna ro runt på ett vettigt sätt. Ska vi köra? Nu kör vi. Det är ingen laser eller? Nej, och jag tänker att vi gör det som en liten utmaning. Din laserkikare är trasig. Lite känsel. Är din trasig eller? Nej, den är på Brobolsa. Okej, okay. Och din är död. Min har slut på batteri. Och min glömde jag på en golfbil igår. På Brå. Bra. Men, ja. Så det blir spännande. Det här blir så gammalt ögonträd. Ögonmått. Exakt. Vi får kolla vart solen står och lista ut hur långt det är. Svika på fingret då. Usch. Jag vill ha kaffe. Åh. Är den vänster? Jag litar på er. Jaha, då får vi... Okej. Okay. Ja. Ja. Vad bra, vårt safecard. Bra, Abbo. Eller hur långt ut bunkar den? Jag vet inte. Tjena! Tjena, jag kommer filma dig in i solen här så det blir lite Simba-style. Det var glöd. Oj. Glöd som solen. Tjena! Ja, hur långt har vi tror du? Vi har typ 115. Ja. Österåker har ju faktiskt en sjukt smart grej. Så de har ju 150 och 100 markeringarna. Sitter ju faktiskt till pinnen på en gång. Ah, så vilket de ändrar är jätte nice. Så de flyttar ju bara fram dem så att vi kommer klara oss idag utan laser. Ja, lite att, tur stort tack till Österåker. Ja, här ligger vi okej. Jag läckte ut en lite till höger. Men... Det är jättebra ju. Ändå dugligt. Matte ändå lost boll på ettan. Ettan? Det är... Nej, vi har inte ens letat. Nej, det är sant. Den skulle för sig. Men det blir för enkelt så. Ska jag börja, grabbar? Gör det. Kör. Vi har liksom inte 115. Tid att leta boll då, riktigt. Så att det är ju rätt kallt i luften va? Och lite in i det, så jag slår pitcha på ettan. Ja. Så ja. Tillbaka efter driven. Bravo, bravo. Tack. Nu kör vi då, gubben. Ja, det gör vi. Jag kör lite nio, ja. Vi bara fortsätter attackera. Ja, rätt på då. Du har lagt upp det så fint. Nej.
Ja, det är lugnt. Vi är på Kakan. Sätt den nu, Johnny. Vi bara köra. Det är jävligt fräscha brallor om inte annat. Tackar. Bra golfslag. Ja, bra. Din är okej, va? Ja, ja, vi har dem. Då tar vi det in. Grymt då. Ganska fin morgon. Hyfsat. Älskar hösten. Ja. Älskar hösten när det är så här. Det är något med höstljus. Framförallt när du limmar upp flaggorna också, det gillar jag. Så är jag. Mycket bra. Här har vi en liten höger vänster. 3 meter. Vill ni att jag ska börja? Om du vill, jag kan börja om du vill. Ja, men jag kan svina. Okej. Nej, nu börjar jag direkt. Det här kommer jag aldrig gå i. Ja, men det är en väldigt fin birdie-möjlighet på första i alla fall. Ja, ja. Typ en kopp högre. Bra putt. What's an opening? What's an opening? Så är jag. Sjukt bra. Ja, tack. Det kändes som att vi bidrog lite allihopa där. Ja, det var ju teamwork. Ett under efter ett. Vad är målet förresten? 9 under. 9 under. Ja, men det är ändå så här. Ja, det är ju. Nej, men det är svårt. Det är görbart. Det. Men det är svårt. Dagbatrullen kan. Ja, exakt. Perfekta kakor. Först ut. Det vore lite kul sen när vi ska göra subtitles på det här. Ja. Perfect cookies. Ja, exakt. Ingen kommer förstå att det är en grej. Nej, exakt. Det är Matte som får göra subtitles, tror jag. Vi får hitta på egna. Det är dina ord som flippar dem, så då får du göra dem. Right, hål 2. Hål 2. Par 4, 3,50. Och då är det så här, den kommer ut rakt först, sen är dogleg vänster upp till en upphöjd green. Lite halvtuff faktiskt. Just det, den här greenen, ja, den är lite svår. Så har den en liten tuff bunker på vänster, så beroende på var pinnen sitter så får vi se vad. Vad tänker du då? 230, 220 järnfål? Ja, jag tänker så här, 240 ut kanske. Försöker sätta ut den, vill ju gärna ligga gärna lite på vänster sida. För att få kortare kvar såklart. Men fairway träff är ju alltid fairway träff. Så att vi kör igång. Kör. Snabbt upp, riktigt snabbt upp. Bravo. Tack, gubbe. Den här kan vara hur bra du vill eller tokdålig. Jag tror den är bra. Ja, jag tror den här kan bli riktigt fin. Golfslag. Lite höger bara. Ja, lite höger, men superfint golfslag. Thank you. Ja. Vi har en på Fervesa, kanske två. Vad sa du? 1.13. 1.13 har vi till stång. Då så. 52? Ja, roll it. 1.13 Fervesa. Jäklar vad fin fairway. Ja, banan håller ju bra. Grinen var också snabba, fina liksom. Lite höger vänstervind, va? Ja, lite höger. Fräscht, den är stopp. Ja, men lugn. Lite lång faktiskt. Elegant. Det där var 52, eller hur? Ja. Undrar om jag ska vara lite mer aggressiv och ta 56 alls. Ja, eller så tar jag av lite. Medblås, det är 56. Jag är aggressiv. Du ligger redan där. Du är lite hårdare 56 då. Ja, det låter väl bra. Men vi måste ju komma åt den. Vi ska ju gå lågt.
Kan inte hålla på och fega ur liksom. Nej, det är bra. Inte en scramble. Ett längd då. Såja. Nu så. Nu snackar vi grabbar. Kom igen. Såja. Skjuter ju dart på det. Det är bara hålaren Filip. Okej då. Det är det kvar. Ja, gör det då. Tjockis! Ingen fara. Men du la den jättenära va? Ja, bra! Hello! Wow, new stuff on tour. Armin, jag var nöjd med den men... Han tog äran ifrån mig direkt. Det är en helt spikad. Fint. Two of the two. Okej, hål 3. Det här är banans svåraste hål, index 1. 380 meter, bara vatten. Hela högersidan, out vänster. På en träridå som känns lite masters-feeling. Mm, den lite masters-feeling. In i vinden från vänster, så det är inte... Alltså, lite halvveckligt. Klack-fate finns inte här. Nej. Då är det kört. Jompar fram med storklubban. Alltså, det här är ju risky business. Ja, men det är scramble. Ja. Jag ser inte Jota. Den är en bil. Nej! Double cross, baby! Double cross, baby! Nej! Ja, Filip, lite bättre än min. Ja. Min är way too much left. Vilken sköna tur du ska ha! Den är torr i alla fall. Nej, nu fick jag ju... Vart är den? Jag ligger på fairway, men jag är typ 170 meter fram. Du skajade den. Det är så riktigt. Titta. Rätt på sweet spot. Ja. Jag har placerat den där med mening. Alltså det handlar om att anpassa klubben efter sitt spel. Ja. Så. Okej. Okay. Mm. Jaha. Ingen press nu, Matte. Nej, vi får ju skaka lite tass här. Ja, nu kör vi då. Kom igen då, sätt ut den här. Jag såg starten var... Alltså, för grejen att den började fejda, men jag vet inte mycket. Ja, men då kommer den vara bra. Okej. Jag såg ingen. Nej, det var ingen fade. Alltså det var ingen drå. Den startade mot bunkrarna. Var lite fade på den. Ja, men då kommer det ligga för. Hit and hope. 132 har vi. Jag tror att det här spelas runt 1.45. Det är rätt mycket inhyr och kallt. Jag kommer som nia. Ja. Pinnen sitter mitt på. Det är bara... Ja, det ligger bra. Ja, vi ligger sjukt bra. Jag var glad att vi hittar den här, för exakt. Det var för mycket motljus. Vi såg, ja, man såg ju ingenting från tid. Nej, det ligger hur bra som helst. Nu attackerar vi. Ja, lite kort höger. Den är
3 decimeter in från vattenkanten. Kicka lite höger. Men we're there. Den är torr. Den är torr. Jag försöker slå upp en liten 8 och hoppas på att lägga mig lite närmare bara. Helt enkelt. Fan vad fint det är. Rätt på. Är den blöt? Den är blöt och så är fast. Okej, okay, jag ska sätta den. Det är så den. Dåligt slag faktiskt. Jag ska sätta den här. Inget krav. Verkligen. Alltså så här, känner ingen liksom, inga krav men sätt den. Fint slag. Se att du är så bra som du ser ut. Bra gubben. Viktigt. Johnny. Inte mitt bästa strike, men den ligger nog bra. Ja, den är bra. Jag tar på mig den där gubben. Jag sa åt dig att slå en 8, för jag trodde min 9 nämligen var kort. Men den var ju... Din är pinnar. Pinnar. Och den är lite lång. Ska vi gå för birdie, så lär vi ta min, egentligen. Ja, så alltså, det är ju bara du som tycker det. Såhär, ett äckligt fringe-läge. Vi vill inte slå min. Jag vill bada lite. Vill du putta eller liksom? Du får ju ta det. Nej, men alltså jag menar så här, alla vanliga människor hade ju puttat för det här som du vill ha. Ett äckligt fringe-läge. Lite äckligt fringe-läge. Bara men det är ju typ en tredjedel. Ja, men då tar vi den här, då är det ingen snack. En tredjedel av distansen liksom. Ja, men Fille vill också ha den. Men inte jag tränar det här slaget så mycket så tar man inte på den, men... Vi tar den här. Vi tar den. På green, Fille, så kommer den pyttelite. Så det är mindre, du behöver inte hålla upp så mycket. Utan det är max höger hålkant. För du ska ju flyga in den. Den ska rulla över den här. Okej, jag vill hålla den redan här. Ja. Så landar den här någonstans. Ja, typ. Okej. Det var ingen birdie. Nej, jag kan blocka den här på en gång. Det är lutning också. Kommer någon som kan. Nej. Kommer den någon del? Ja, den är nöjs. Åh! Nej! Kan du få sätta den? Okej då. Bara städa upp den. Nej. Yes! Åh herregud. Jompa, förlåt. Vad är det som händer? Jag får driva den. Här, varsågod. Vad gör ni? Bra. Viktigt. Jag höll på att bli riktigt trött på det här. 165 står det på skylten. Eftersom vi inte har laser så får vi gissa oss fram. Jag tänker så här. Pinnen sitter kort på mitten. Jag tänker att den sitter lätt 10 kort. Så att 155, lite medvind. Jag börjar med 9. Så får vi se liksom. Ja. Jag har ingen aning. Hål 4 kan vi tillägga också. Hål 4. Det är väl ett väldigt fräscht par 3. Ja, det här är ju sjukt fint. Det är sjukt fint alltså. Bra drå. Den är lång. Oh, ja, den. Ja. Oh, tröttmössa. Tror jag också 9. 9. Ja. Bör bli bra. Sätt den så jag inte behöver stress. Tack. Det här vore så snyggt hål att jag håller an på. Det är så
fruktansvärt dåligt slag. Ja, men det är morgonsvingen. Vad håller du, gubben? En 8. Håller en 8? Jag funderar på ifall... Kör en hård 8. Okej. Okay, ja. Jag litar på dig. Bra. Du kan skilja på dig också. Det är bra. Måste ju gå för stång. Nu går jag för stång. Okej. Okay. Håll tummarna i ett. Åh, kör! Den är tunn! Men den... Åh! Får vi kämpa, grabbar, om vi ska hålla 9 under, kanske? Ja, det är så morgonkropp. Åh! Här har vi lite att bita i. Om vi ska hålla oss till vad vi hade för mål. Ja. Men vi försöker tvåputta och sen så... Eller försöka vri den, såklart. Ja. Men vi får göra någonting bra på resterande. Klar i alla fall. Ja. Det var inte färdigt. Ja. Nu är det bara att gå för en, grabbar. Bra längd. Bra ut. Gör det. Filip! Bra. Bra putt. Sjukt. Gör det. Var min idol. Bra försök. Tre bra puttar. Mycket bra, Johnny. Ta det till nästa. Exakt. Hål 5. Nu kommer det bara femma. Då gör kanske det. Vi kan jobba igen med en liten igel. Med lite tur här. Ja. All right. Hål 5. 530 meter par femma. Index 7. Så här har vi ju med 3 bra slag, så kanske vi kan kämpa igen. En liten pippi. Ja, det hade ju varit trevligt. Men vi kommer gå rakt ut här först då. Den svänger lite. Vi ska runt ett vatten. Tufft hål. Långt. Ska jag visa vägen eller? Ja, Jompa kan visa vägen då. Han är så sugen. Den är lite väl... Är du med? Defensiv. Tar i lite. Mitt i bara. Bra. Jättebra. Grymt. Lite defensiv. Då har vi 2 på förresa. Ja, men jag funderar på, ska man försöka studsa någonting på här? Järn 2 i vallen, det är ju ganska hårt på fairway. Men varför, du är ju så krånglig. Men då slår jag en spon. Hög spon. Ska man försöka sätta någonting i vallen som gör en bakåtvolt och sen kommer det in? Måste slå en. Den här måste ju komma upp så högt. Måste ja, slå som en svala. Slå en spinspon. Bara beställa. Spinspon, det myntade vi för 12 år sedan, det uttrycket. Spinspon eller vad? Där. Den ligger okej. Okay. Trött slag. Den lever. Nej, det är så dåligt träffat. Välkommen. Det är så dåligt träffat. Aj. Men vi har ju helt rätt att lämna dem ute höger. Vi har mycket grin att jobba med från det. Ni är smarta ni. Exakt, men efterhandskonstruktion är alltid lätt. Aldrig litat så mycket på någon som jag litar på dig just nu. Skulle jag lämna mitt liv i dina händer så får du det. Vi får se vad du känner. Exakt. Men det är ju bra med lutning här, känner ja. Jag. Jo, men det var väl lite det som... Men nu sa jag det, en spinspon va? Jäklar vad du lutar. Åh, vad fräsch. Kom in! Så lätt att man läcker ut dem liksom lite grann från det lutet. Ligger vi nu med mig? Jättebra. Ligger vi bra. Kontakt från det där läget. Det var fräscht.
Kör vi. Kör vi. Vi ligger där bakom bunkern. Kommer in till en svacka som lutar ifrån, så att vi får vara nöjda med ett slag som är liksom... Ja. Vad säger du? Två från pinnen? Ja. Eller, då får ta av dig garanterat. Liksom, du behöver inte titta rätt i. Nej. Du får rulla i. Exakt. Men den någonstans. Ja, där har vi Leon. Det här är inte det lättaste. Lille man. Nej, det här kommer vara svårt. Det är mot gräs! Ja, mycket bra Mattias. Så kan man göra. Vilket slag! Sjukt bra. Ja, riktigt bra gubben. Thank you. Ja. Ja, dra i den här nu. Vad är det? Mycket bra, mycket bra. Miri! Birdie nam nam! 300 då, gött. Mycket fint. Ja. Hål nummer 6 då, det är en lång par 4. 390 är det, mycket vatten, vi ska spela över samma sjö som vi gjorde på föregående hål då. Sen är det rätt mycket bunkrar, handicap 3, så att det är ju ett av de tuffaste indexerna. Men tre försök, förmodligen hoppas vi på att vi har en på fairway. Så borde vi greja. Borde vara bra nu. Är bunken farlig där eller? Han var studs! Jag var förbi va? Ja, den är höger om bunken. Den där blir grymt ska vara. Mycket bra. Tack. Den gör jobbet. Och stinger. Den gör jobbet va? Det är bara bomba på, Fille. Mini ligger klockrent där framme, så det är bara ösa. Den är helt perfekt, eller? Mm. Den kommer vara grym. Bra drive. Vi har min. Vattnet. Får jag så bra drag, schysst. Här ja. Ligger vi ju tokfint. Här behöver vi inte undra. Vi behöver inte ens stega. Vi har en hundring till pinnen. Pinnen sitter väldigt, väldigt skön. Den sitter som en liten... Alltså med vinden, den sitter nice. Den sitter som en skål. Mm. Så att det här ska vi faktiskt kunna göra en birdie på, tycker jag. Jag så 60 grader, spelas kanske 90 meter i med medvinden. Så att jag går rakt på stång bara. Ah. Lite högre va? Lite högre. Men det ska falla ner. Alltså ja, den, jag tror den är ok. Ja. Den där var väl inte smultron direkt. Och den är en 56 här. Ja. Se vad som händer. Gå rakt. Jag tror att den gick rakt. Ja, vänster. Och det var bra längd på den. Så nu kör du någonstans emellan oss två? Ja, mitt emellan är ju flaggan. Så. Ja, men exakt. Perfekt. Bra. Jag träffar inte bollen idag. Vi är där uppe. Jag träffar inte golfbollen idag. Vad är det som händer? Hur kör du det? Alla oss har. Man hade hoppats på lite närmare kanske. Men vi har en putt för birdie. Det har vi. Och för 400. Ja. Vi behöver göra eagles tror jag. Ja, vi måste komma och ta ikapp lite. Det är lite back. I alla fall med våran målbild. Här har vi en liten snake. Så den kommer breaka först till höger och sen så kommer den tillbaka till vänster. Från det hållet sett. Ja. Men
Vem vill börja? Vill du börja eller gubben? Eller ska jag börja? Nej, jag kan börja. Känner du att du har en i det eller? Kanske. Startar du någorlunda rakt eller? Flyttar lite vänster eller? Jag tror vi kommer behöva starta den här lite vänster om. Bra putt! Tack! Det var så fin putt. Jesus Christ alltså! Har du den i dig? Allt hänger på dig nu! Den här putten dock! I like! Ja, den är fin. Nej! Alltså, det är så bra att slagna puttar. Det är helt sjukt. Hål 7, 170 meters par 3. Väldigt tuff par 3, framförallt idag med vänster-höger vind. Och sen så har vi en vänsterpinne. Så att, ja, vi får se. Jag slår järn 7, så får vi hoppas att jag sätter upp den här nu. Ja. Och sen så ni andra också. Så kom igen. Att, nu kör vi. Nu är det dags. Nu lite birch. Måste vi börja. Ja. Vad slag. Oj, vad trevligt. Den borde vara bra. Den där är bra. Mattias! Du är så bra på golv. Gött! Vad håller du, gubben? Järnsex. Järnsex. Jag tror att jag är lite kort. Du spelar ju draw, jag spelar ju fade. Ja, men då får jag slå en fade då. jag tror att det här är mycket klubba. Vi får se. Åh, vilket slag. Ja, den läcker ut på vinden. Ja, det är mycket vind. Det är bra längd. Ja, det är bra. Jättefint slag. Tack. Kanon. Tack. Se om en sexa räcker för mig idag. Jag ska bra träffen då. Jag trycker den. Hit lite polad. Ingen fara. Vi har min där. Vi ju, det här var ju rätt fina golfslag. Matte, jag tror jag är lite kort. Det var grymt. Din är också bra jobbat. Ja, alltså, det är tufft hål. Det är faktiskt det är jättetufft hål. Den är nästan klar. Hello. Det är lite konstigt breaking här. Det är bara slår en konstigt så går den i då. Ja. Ah, synd. Hur kom den? Den kommer vänster. Den kommer vänster. Ja. Jag tror den ska slå rakt i alltså. Ja. Alltså, det här är inte bra. Du hörde storchefens instruktioner. Yes, rätt i bara. Mitt i. Ah. Jag drog den lite. Bra försök. Är det så? Så ja. Det är så viktigt. Fyra. Snyggt. Grymt. Fint. Mycket bra. Mycket bra. Riktig bonusbörde. Det är svårt håll. Ja, faktiskt. Partierna är det som oftast är tuffast. Liksom. Ja. Grymt bra. Ska du åkas? Ska åkas? Ja, nu ska du åka släde. Ja. Ska vi berätta lite om året då? Gunde Svan åker släde. Ja, han är så bra på staka. Hål 8. Ja. Par 5. 505 meter. Dogleg höger. Det här är ett fint hål. Det här är väl vår bästa chans idag egentligen på lättaste, mest tillgängliga par 5-an. På en snigel. På, ska vi lukta upp snigel? Nu åker vi då. Jag vill bara försöka slå en bra drive. Det har varit kallt idag. Ja. Kalla drivar. Kalla drivar. Nu är den varm. Jag hoppas det. För alla er, jag förstår inte heller deras slang, så att det är lugnt. Det är okej. Okay. Nej. Jag
tänkte jag går efter den här lite nu. Ja. Hög fade med vinden. Följa konturerna. Mm. Kör vi. Ja. Oh! Kom, lite till, lite till. Alltså den svävar så länge. Åh, precis. Åh, den var över i alla fall. Det är bra. Den blir bra. Nej, jättebra. Kom inte, det var baby fade, men jag ville ha mer skruv i den. Min ligger ju grymt där nere, så det är bara ösa. Bra, Filip. Rätt bra launch. Den bra? Ja, den är hur bra som helst. Bra. Tokbra, ja. Bra, Fille. Innersvängen. Här ligger vi inte så pjåkigt. Här ligger vi ganska bra. Vi har 160 kvar på par 5. Så nu, som du sa på 10, nu får det faktiskt lov att bli en snigel. Alltså. Ja. Alltså, men det är medvind. En liten fun fact bara innan du går vidare. Ja. Gjorde du albatross igår? Ja, det gjorde jag. Där har vi också lite rösten. Har du hört det eller? Nej. Jag gjorde albatross på ettan på Brå för. Drive-järnkäx. Dåligt. Nej, det var faktiskt första i livet. Så att det var så här, jag väntar länge på den här rackaren. Så att det är... kul att spela golf med Mattias också. Så nu har jag gjort hio på par 3, hio på par 4, gjort albatross. Så att nu har jag checkat har gjort av. Har hio på par 4? Yes. På riktigt? Jajamän. Du mår inte bra alltså. Ja, det är helt sjukt. Okej, 160 meter medvind. Det är ju snällt. Yes, jag slår 9. Ja. Jag tänker att den spelas typ ett 50. Ja. Ja, rätt längd då. Åh, den är bra. Var du okej, va? Vi har en rätt rimlig puttvigel. Ja, nu har vi en rimlig puttvigel. Mycket bra. Vad håller vi, gubben? 9. Ser ut oh, yeah. Oh. Ja, grymt. Det är lika bra där. Den borde vara bra. Så jag gubben. Tjena. Mattias, proffs, idol, albatross golfare sa att jag ska köra en 7a. Så jag kör en 7a. Jag tror att det blir bra. Annars är det ditt fel. Tool caddy. Bra. Oj, den här är så bra så att det kan vara löjligt. Och den tog i pinnen. Den tog, såg du? Den tog i vimpen. Det är det sjukaste jag sett. Inte. Alltså, det här är det sjukaste. Jag hörde hålträff. Jag alltså, såg jag pinnen. Jag såg pinnen. Träff. Jag skämtar inte. Har vi pratat om det här och du gör det? Det är det sjukaste någonsin. Alltså så här, nu, det här kan vara, men vi ser ju inte pinnen. Nej. Jag hörde. Jag såg pinnen, jag såg vimpen. Men det såg ut som den var i bunkern. Alltså det såg ja, jag tyckte det såg ut som i bunkern. Men jag hörde slamträff. Det är inte med nu. Kom. Ja. Skamset går den och plockar upp den i bunkern. Sorry bro. Men de här. För igel. De ligger bra. Nu har vi riktigt frågan, bra möjlighet för igel. Det är bara frågan så här, vad tycker du linjemässigt? Vad tycker du skönast? Jag vet inte. Min är ju lite närmare. Jag kom precis hit, ja. ja, okej. Det var ju inte de lättaste puttarna på planeten. Alltså den här är ju mer... Den här är svårare. Jag tror din är rakare, ja, det är bara att det är en kulle. Och det är mer samma lut hela vägen. Ja. Vi kör min, va? Ja. Jadå! Kolla lite putt nu. Aj, aj, aj. Vad är det som händer? Hur fan var det? Johnny bara, jag vill slå sist. Jag vill ha press på mig så att jag vill hålla en putt. Jag bara, tänk om jag hålar den då.
Det är värt det. Aj, ja. Sjukt bra. Fan vad bra. Aj, grymt. Så ja. Nu så. Ja, var lite dramatik där. Dramatik var det. Men vi fick en hygel i alla fall. Vi, det var ju en... Precis. Den tackar vi för. Ja, det gör vi definitivt. Nu står vi på hål 9. Det här tycker jag är svåraste hålet på banan. Helt överlägset. Du har liksom bunkrar mitt i fairway. Det är en tight fairway. Och sen så har du vatten på vänster sida. Och sen så har du en vatten innan green. Out på höger. Out på höger. Så att, bakom och framför. Och dinosaurier på... Visserligen, vi har ju 3 försök på oss ut från 10, så att vi ska ju greja en fair och träffar också. Ja, vi har ju dig. Vad gulligt. Ja, får se på riktig fining nu då. Mitt över mitten bunker. Snart får du kaffe. Nice. Du är 10 minuter från kaffe nu. Hemlängtan. Den är där. Är du stripes över den? Alltså han träffar klubbhuvudet på ett sätt. Som inte vi gör. Nej, alltså den gör ett ljud. Som liksom, det bara kallas matte. Sweet spot. Sweet spot. Oh! Twist space. Kör, ser kör, du, kör, sitter kör, kör, bara i utrustning. Kör. Spela till med gott folk. Nej, det är faktiskt bra. Det är bra på riktigt. Den får jag ta med mig efter. Oj, oj, oj. Grymt! Jättefint. El Maestro. Ja. Va, liksom, va, jag behöver inte du behöver inte känna någon press överhuvudtaget. Jag behöver inte göra någonting. Jo, slå. Nu har jag satt det så bra. Jag känner att jag kör min norrkeps bak och fram här nu. Mm. Nu fräsch. Nu ryker. Nu ska jag leka naprapat här på. Ja. Nu. Det kommer ont. Nu kör vi. Hej. Jag märker på lite fart eller? Oj, oj, oj. Högdrå. Fräscht. Nu vill han långt. Missa i huvudet. Bra. Men det var kul. Fairway. Ja. Ja. 120 till pinne. Har vi. Lite hjälpande från höger. Jag kommer slå 52. Vi vill inte ta med en lång spel här nu, så att målet är väl någon meter kort pinne. Men det är väl bara rakt på pinnen egentligen. Absolut. Den alltså inte är, lång i spel. Den är så lång. Undrar om måttet stämmer. Var fick du måttet alltså, ifrån? Jag stegar. Aha. Spela på 115. Ja. De är en pitch. Hoppas att den når fram. Ja. Ja. Drickat. Nu fick jag press. Nu har du din press om du vill ha. Jag ville faktiskt ha pressen. Jag tar av lite på en 52, ja, så borde det bli lagom. Ja, den här är bra. Åh, nice. Oj, vilket fint slag. Lite grå. Sitt. Bra slag. Ja. Mycket fint. Tack. Bra Johnny. Lite höger vänster. Liten platå upp. Ja. Vad har vi? Vem är den här för att gå 700 va? 700. Vi hade ju rätt ambitiöst mål kan man ju säga. Men ja. 700 är bra liksom. Det är okej. Okay. Ja, det är det definitivt. Nu dräper. Ändå. Köp det. Nu dräper vi den här gruppen. Det är alltså där. Bra, den är en chans i alla fall. Ja, det gjorde du. Oh, sväng. Ja, det är en bra putt. Ja, bra. Tack, får det klart eller? Sätter du den här då? Ja. Har du den i dig? Ja. Bra. Åh,
Och den är mitt i hjärtat. Det är så bra lina alltså. Mycket bra. Det kommer ut så dött. Men 600. Ja, 600 grabbar. Det tycker jag ändå är helt, helt acceptabelt. Det är rimligt ju. Hörrni, nu dricker vi kaffe. Mycket bra, ja, kaffe. Ja, dags. Hej, hej. Kollar du i spegeln lite? Ja, men jag tänkte, ja, nu är vi igång med filmen också. Alltså det här... Mm. Har ni druckit kaffe idag? Nej. Har du druckit? Jag drack faktiskt en i morse. Ja, du har inte? Nej, jag har inte druckit heller. Oh, jag tycker synd om er. Men... Jag vaknade till att kaffe var slut hemma. Det är nog första gången i mitt liv som jag både jobbar och spelar golf utan kaffe i kroppen. Det är starkt. Fruktansvärt. Men jag missar ju bollen också. Men då är det inte bra så att vi inte gick 900. Men ändå, 600 det är där utan det är kaffe. Ja, absolut. Det är där det är att det inte varit 900. Nej, men jag... Fast det är kaffe i kroppen. Det är därför, det är den. Ah, ja. Men du, hur nöjd är du att din lilla havremjölk finns? Men det, Mattias, det finns havremjölk överallt. Förutom i ditt hem. Det är bara du som gillar kossor. Vi har druckit mjölk i 10 000 år. Tackar. Den är varm. Ja, och nu ska vi inte göra det i 10 000 år. Nej, men jag kör svart. Jag kör svart. Mycket klassiker. Ägg och falukorv. Ägg och falukorv smaka. Vad tog du då? Jag tog faktiskt ost och skinka. Men jag körde faktiskt också ägg och falukorv, men naturligtvis lite bulla också. Jävla champions alltså. En igelbulle, det är obligatoriskt. Liksom. Ja, det är sant. Nästan en albatrossbulle. Exakt. Det var en sån besvikelse. Det största antiklimaxen. Den sitter pluggad i bunkern. Man tror att den ska gå i, så är det en 15-20 kockplugg i vallen. Ni snackar, liksom. Jag hörde hålet, flaggan bajade. Det kom fyrverkerier. Ska vi säga som det var att vi lurade honom? Liksom. Nej, men grejen är att jag tyckte lite... att den var i bunker, men jag hörde en sån här slam dunk ljud. Och den kom ner, så den täckte pinnen, den kom ner, så det såg ut som att pinnen liksom... Kan vi inte trickfilma det? Släng in lite CGI så... en albatross, då är vi 8 under, jättebra. Ja, men det kan vi göra. Ja, men då har vi lite... Jag var ljuger lite, jättebra. Nej, men fan vilken runda hörni. Ja, det var kul. Jag är ändå nöjd. Vad blev det? 7 under? 6. 6 under på 9, det får man ju ta. Nej. Ja. Inte så vi hade lite höga krav. Ja, men blev typ 3 missar. Det går ju att skjuta 9 under, det är inte frågan om det. Men så här, ovärmda morgon. Ja. Vi fick ändå med oss. Alltså ovärmd är inte min favorit att vara på golfbanan. Nej. Jag är en sån som gillar att vara på ranchen en stund innan. Mm. Jag vet inte hur ni känner. Jo, gärna. Nej, jag går liksom helst ur sängen direkt. Och är kall, så gärna lite grann. Hungrig, en kaffe. Där är jag som bäst. Helst bakis. Ja. Då är det riktigt bra, faktiskt. Hörrni, vi har kär. Skål. Den skål. Efterlängtade kaffen. Bra jobbat, grabbar. Detsamma. Och tack för att ni har kollat. Vi ses snart. Tja. Tja.